Ja, vi pratar om utbrändhet. Det har ju många namn, utmattningssyndrom. Det vill säga när man inte orkar längre. Men hur är det för den som står bredvid anhörig som då också ska ta hand om allt det här? Och dessutom är den här personen inte särskilt rolig förmodligen att vara med, som är så där inåtvänd och behövande. Egil Inge, du har lyssnat på den här historien. Mm. Om man ska ta anhörigperspektivet, vad skulle du säga då? Jag tror att det är ett perspektiv som verkligen måste belysas, därför att det blir sån fokus runt själva utmattningen och utmattningsdepressionen, så den som står vid sidan om, där har man inte tänkt så väldigt mycket runt den gruppen, och det gör man ju inte heller när det gäller somatiska sjukdomar eller cancer eller någonting. Men i den här gruppen, de får ju väldigt lite belyst och blir ju väldigt hårt drabbade. Det är ju inte kanske bara partnern, utan det kan ju vara barnen som ni nämner. Det kan vara föräldrar som finns runt omkring. Det kan vara vänner, släkt och så vidare som också påverkas utav den här utmattningen. Det är lite skuldbelagt att det är en person som är sjuk och så ska jag då som är frisk ta utrymme. Ja. Det blir liksom svårt att kliva fram och göra det, kan jag tänka mig. Alltså, svårigheten ligger ju att man som partner vill ju hjälpa den som har blivit drabbad, kanske inte orkar med, behöver mycket lugn. Och det gör ju att man går in, man hjälper den personen att då ta eget utrymme eller göra egna saker. Det blir som att lämna eller att inte ställa upp för den andra. Va? Så jag menar, den enklaste modellen är ju att ställa upp, och det tror jag att de flesta gör. Men vad är dina råd då, så att det inte blir två utbrända som det blev här nu? Det är ju att man måste först titta på vad är det som håller på att hända. Om man tittar på innan jag hamnade i den här situationen eller innan min man eller hustru blev utmattad. Vad brukade jag göra då? Vad hade jag för aktiviteter? Vad brukade jag hålla på? Vi kan titta på en lista. Där har du vågat titta på sina egna behov och ta lite plats för sig själv i alla fall. Precis. Och se vilka av de här aktiviteterna finns inte längre idag. Mm. Vad är det som inte finns längre? Det kan ju vara umgänget med andra, eller det kan vara att resor eller någonting annat. Mm. Så att man blir medveten om det. Den andra punkten som jag tycker är jätteviktigt, det är ju att den som är anhörig eller partner till den som är utmattad behöver ju, vad heter det, hitta ett sätt att få sin egen tid att kunna göra vissa saker. Kanske gå till andra, fika, göra, fast ens partner inte orkar. Att man har nästan schemalagt det. Ja, därför att det intressanta är, därför det inte blir på det sättet, det är att man vet aldrig hur nästa dag kommer se ut. Eftersom utmattning går inte som en rak linje, utan det kan vara vissa dagar det är lite bättre, sen är vissa dagar sämre. Så man kanske har planerat att man ska gå på bio, men så kommer man hem och så är ens partner kanske mår ännu sämre. Menar och då kommer du att man ska följa schemat ändå? Ja, och då tror jag man ska följa schemat ändå. Man ska lägga upp till exempel att tisdagar har jag den här några timmar där jag kan gå ut och träffa folk, eller jag kan gå på bio eller göra någonting. Det är ju mycket att göra det om det är någon som har vrålångest och tror att han eller hon ska dö. Men det är ju så att det hjälper faktiskt den som är utmattad att göra på det här sättet. För det blir också en belastning för den som är utmattad att ens partner kan inte göra någonting. Så det vidmakthåller också utmattningen på något sätt. Man ligger bara med en dålig skuld eller det samvete. Det finns mycket skuld hos båda personerna på olika sätt. Skulle du kunna gjort så att du skulle ha gått iväg? Nu är det tisdag, nu går jag på bio, spelar ingen roll hur du mår. Inte. Det är ju svårt. Den här sista omgången när Mats var sjuk, då hade jag inte kunnat göra det, tror jag. Nej. För att han var så pass sjuk så jag inte ville lämna honom. Men man kan ju och det, här gör, det här måste man ju göra en överenskommelse. Det kanske inte handlar om att vara borta 5 timmar. Mm. Det kan vara att ta en promenad på en timme eller en halvtimme. Man måste ju anpassa det till situationen. Och det gjorde jag, därför att vi har hund. Ja, just det. Så bra. Det var ju många gånger de stunder jag lämnade Mats. Och det var ju verkligen ett andningshål. Mm. Alltså jag vet ju också att när Susanne väl tog de där timmarna någon gång ibland, alltså då var jag ju tvungen att göra saker som jag inte gjorde när jag hade Susanne tillgänglig. Nej, just det. Så det blir ju så att man måste ju ta mer ansvar, man måste ju växa. Så och det blev ganska bra för dig då? Det blev det faktiskt. Mm. Och jag tror att det är viktigt råd alltså att
att den anhörige måste ta sin tid. För jag tror att det gynnar bägge parter. Precis. Överenskommelse och sen faktiskt schemalägga, annars kommer det inte bli av. Den tredje punkten du har är att våga prata med andra om situationen. Och det är ju, tycker jag, väldigt intressant därför att när man frågar och intervjuar människor liksom som lever med någon som är utmattad, det är, om man frågar, pratar du med andra om det? Nej, vi pratar lite om det hemma och sådär. Har du någon vänner? Så, nej, jag vill inte förminska min partner, säger de. Okej, man lämnar ut den. Ja, man lämnar ut, man tänker, ja, nu kan jag kan inte gå längre på de här kurserna, jag kan inte göra det och det, och då blir det som att man förminskar. Därför drar man sig för att prata runt omkring det här. Och det gör ju att tack vare att man inte pratar med omgivningen så får man inget perspektiv heller själv på det här. Utan det blir ju någon sorts normalisering av att inte göra någonting. Så där måste man ju förstå att om jag går och pratar med någon annan så handlar det ju inte om att göra, utan det är faktiskt för att göra situationen sämre, utan faktiskt för att göra den bättre. Jag behöver de här perspektiven och det här handlar inte om att lämna ut. Men man kanske också behöver prata om att jag är så förbannad, jag vet inte om jag vill vara kvar. Alltså det är inte samma sak som att lämna eller lämna ut, utan man måste kanske bara få ut de här tankarna, tänker jag. Och där, eller, tror jag att det är ännu svårare om man ska gå över på det känslomässiga. Men däremot att prata, att man blir begränsad. Man kan inte göra saker man har gjort tidigare. Man saknar kanske saker. Det tror jag ligger mer inom det här lite som är accepterat. Mm. Och det kan ju vara inledningen till just det här du kommer till. Att förstår man att den andra kan ta emot så kan man kanske också komma in hur det känns. Men att vara i situationen. Det är ju så förbjudet att bli arg på någon som är sjuk. Ja, och gud vad jag har varit arg på Mats. Jag har skrikit till Mats av ren förtvivlan för att jag inte visste vad jag skulle göra. För den maktlösheten som man känner är en otrolig stress. Men hur reagerar du då? Får du ännu mer skuldkänsla? Ja, jag tror det. Ja. Så var det nog. Och jag tänker om man går till någon helt annan och bara får ur sig de här sakerna som man vet kan ta emot det, så skulle det kanske lätta tryck på trycket, tänker jag. Men det, där har man ju nytta kanske att gå till terapeuter eller psykologer liksom, som man vet att det stannar i rummet och man har rätt att prata om de här upplevelserna som man har. Det kan ju vara ibland lättare att gå kanske till någon professionell än till grannen och prata om situationen. Men det är extremt svårt att få den hjälpen som man hör hos en psykolog. Och det är väldigt lång väntetid. Så att om man vill ha hjälp akut så är ju en väninna eller en granne kanske det enda raka. Och det är ju det du säger, Susanne, som är intressant. Va? Att de som söker, de söker aldrig för det här. Utan de kommer att de tycker att de ingenting är roligt längre. Man funderar, är de deprimerade eller vad handlar det här om? Och så kommer de här berättelserna. Min man var utmattad eller min hustru och varit utmattad. Men de söker ju inte direkt, jag behöver hjälp för att situationen. Man kanske inte tror att man kan söka hjälp för det. Nej, kan det också verkar så. Ju väldigt svårt att få hjälp då. Vi fick ju hjälp i första utbrändheten, då fick vi hjälp av ett annat par. Och det hjälpte oss jättemycket. Alltså. Just att det var både en man och kvinna vi kunde spegla oss i. Terapeuter menar du? Fast de var inte professionella. De var inte professionella. Nej, de var ett annat par som det kan ju vara kloka människor. Man. Ja. Att släppa in andra i sin relation. Ja. Och den här gången, sista gången här, släppte vi in en väninna som vi har. En gemensam väninna. Som är duktig att samtala med. Och som hjälpte oss mycket. Fördelen med oss är ju att vi är vana att öppna upp oss. Vi är liksom vana att snacka om det här. För oss är det inget konstigt. Men det tror inte jag är helt vanligt att det är så. Sen tror jag att det är ett område som naturligtvis drabbas. Det är ju samliv. Att det blir inget samliv. Den andra är inte i den känslomässiga situationen att den känner att den vill ha den närheten. Och det här pratar vi ju ännu mindre om. Med, du sa att man sätter annan. Förhållandet on hold. Ja, ja, absolut. Pauser, och sitt eget liv. Som anhörig sätter man ju sitt eget liv på paus också. Nu har ju ni skrivit en ny bok. Ja. Dags att må bra, att man bestämmer sig för att skapa ett bättre liv. Det är ju lite grann det du säger, att man måste bestämma sig och sätta upp regler även för det. Så att, men vad händer när ni går härifrån nu då? Nu blir jag lite orolig. Du behöver faktiskt inte vara minst orolig. Okay. För det första så gick det ju mycket, mycket snabbare den här gången. Det var inga år vi pratade om. Utan det här, min rehabilitering och Susans också gick ju på ett antal månader. Jag vet inte om min är över riktigt än. Är det så? Ah, jag behöver mycket vila. Ja. Mycket ensamhet. Men det var ju så att när jag började tillfriskna så sa jag till Susanne i somras att nu jäklar är det dags att må bra, sa jag. Och då sa jag, det här måste vi liksom göra någonting av. Så det här är mer
en praktisk bok som en uppföljning till förra boken. Vi hoppas att den inte blir sån succé då. Då. Nej, men det är ingen risk. Den är ingen bra. Jo, den är jättebra, men du behöver två boken och ingen annan heller. Vi är mycket, mycket stabila och framförallt att göra det. Och du tar din egen tid nu med låter ja, verkligen. Det du håller på med. Ja, det gör jag. Jättebra att ni berättar och pratar om det här. Och tack Egil också för dina råd. Dags att må bra, bestäm dig för att skapa ett bättre liv, heter den nya boken. Ja. En praktisk handbok. Så kan man säga. Tack ska ni ha. Tack.